Missile, Okay. page up. Ja, så stämt inte väl. Nej. Hvor fucking bilen? Ja, kom on. Jag tror crashar. Brukar Nej, ikke jeg har sett noen. Ja, Men du är framme. men kanske bra. Jo, du är framme. Nei, jeg har sett noen. Ja, Spider. Så det tror att Er det ikke? Jag vet. Tydligt framme sätter. Så spekler utstött. Det är sanning ständer utstött nu. Shit. Ja, det är ett vanligt ställe. Oh my god. Will No. this do? Åh. Oh, it's... Jag också Ja. kan så. Jag förstår att jag inte löjde. Yes! I survive! Ja, nice. En för Richie. Right you are, sir. Jag är still på det. Jeg sjekker det. No. No. That's a mean. No. Jag menar. Oh, Men shit, du ska vara latt. no. Shit, i hela perfekta vapen. Det er vel sånn traffic... Oh well... Traffic... No. Ah, för skräp! Minna, no! I survive. Sheepy! Why do you do this? Han Oh. Kaffe, det går damer, du är en lomma. Men... Du kan ta sen... Okej, hvis du tar ikke på sånn banan her... Ja, ja. Ja. Kör inte corona kan. Hvordan er det vanlig hent? Vi er sånn åttende. Yeah. Og så Corona, kjekker jeg ja. rundt på. Team Supreme. Hvor langt mistet alt slige der, Asbjørn? Det var Ja, det jeg eneste vet. jeg etter. I don't get it. Chant. No. Jag väntar för dig. Jeg måtte for deg. Sånn Get on up. Get on up. Jag tror att den är ganska ursko för. Ja. Yes. Så nu kan du bruka punch upp det. Färdig? Ja. Jeg råkner ikke mer. Ja. Fær meg jo derfra. Jag vet inte om jag färdig ur därifrån. Hvis inte så har jag brukt några stora explosive på något. Ja. Du kunne skått i rakett dette her oppe. Men... Ja, jag tror. Ah, no. Ja, så har jag lagt två men... Hey, buddy. Ja, men Jag nå... bench för no. Hello there. Shoot. Hello there. Well, hello there. Hey, hey. Got your back. Boom, baby. Ärligt. Pick up from the gods. Äntligen värmåt. Panikens! Panikens! Mitch. Gott namn där. Shit. Is this Det är akkurat så jag vet för det alltså. Oh. Hey, he's No. out! Have you now? Jag får pissa. Ja, men inte tror jag alltid det sista. Chatta första liv. Du får exekuta, dude. Yeah. Nu kommer det vapen. You dare to God challenge. luck ser en shit istället alltså. Sweet. Come on, det är Ja. Ring. Du ska ta det. En, två. Kom on, finns nu. Bara skjuta en raket över. Så är det där. Ja, här. Ja, that's it. Ja, jag tror det. Come on, shoot! Boom! You burning Mitch? Nice. Ja, nästan. You'll regret that.
Mitch. Hey, Ditch. perfect. I don't know. Jag kanske kommer ut där. Nå, aldri ikke. Knock, knock. I mean, gotta make it somehow, you know? What does that ring over? Yeah, man. You made an entrance for me. No! It is me, Mitch. Mitch who? Mitch from your worst nightmare. Yeah. And I died along with you, man. Ah shit, I'm for that clip. I was Mitch the bitch. Nu känns det värre för mig att komma ut som hon. Yes. Ah, ok, hvordan skal jeg gjøre det på den her? Vet du hva? Nei. Du kan spice ut. Shotgun så kan du köra efter att prata veckan och köra och jabba. Det där ska jag. Jag fokuserar på rumpen av chatten här. Her hva er shotgun? Shotgun. Mm. Shotgun. Ikke for Och du tatt. vet inte att förtatt dig. Ja, fortalt. Jeg har sagt det! Jeg var ikke... Jeg Ja, tror ikke kanske det her. så att det går av dig. Det är inte läge. Nej, han liksom, det är late. Shotgun. Presents. Jeg var fikk det Laser sight. Hva skal du Det ta? står her inne. Så hon? Jag är så att släppa bra kan den jävla skärmen för att sikta dig. Kommer stryka. Nej, inte jag måste stryka till mig. Kanske det är ett item ska bruka. Ja, jag tar det. I did not do you anything. I spared your life. Got your back. I några sekunder här. I can't waste time. I won't die. Got your back. Here we go. Ah, Jag är färdig! Right you are, sir. Yeah, what you gonna do, Simon? The ultimate cheapskate move. Yeah. Okay. What Ja, am I fan, gonna först do? Jag går Levi, jag var faktiskt ska du. Bitch, dynamite. Åh, ja, det var det. Nu. Slow and painful death, let's go. Oh, shit. No, ikke. No! Yes, I don't coming know for what you. you're doing. No! I got you! Poison! Ah! Ew! Like stinkande makreller. Truth of space! Yeah! Stricka på Nice. makreller. Stinkande makrell. Yes, sir. Åh, he kan live! Live! Ah, det stänker. Åh, det var inte Jag stinka. ska kasta tvåna hungarna i Det är så rum. bra. Eller sända... Åh, airstrike, klart? Jag hade det. Inte? 50 runt. Ja, Vet du inte det? Det är hur många runt vi har spelat nu? Jag vet inte. det är väldigt rött då. Ja, och så kan jag sätta tusch. Nice. Ska kasta i mitten där. Ja. Nästan. Nästan, close enough. Almost. You Eh, missed. Två kastar träd så förstår den fängande och så förstår åh. Nej. Det är vi. It dropped the shit, it dropped the shit! Show some mercy! Jag skjuter till ner. Åh, I had some mercy with you. Ja, Shotgun. jag ska komma efter dig! Oh. And not that. Då. You, Tack. you Right you will. are, sir. Nej, jag har problem. Jag stänker. Ah, vad ska Levi? Jag kan lära dig leva vid the shame. Ah! Åh! It's ended someone!
Just end it, man! No! Ich No, man. verpasst das nicht. You dare to challenge me? Go, my friend. Carrot jumper! It always comes true. Oh, nice! Das kommt true. Hata. Hata, Så nice. du kan lära för så om man spör. Ja, Oh, allvarligt. Bailey Vester. I will not die, you piece of shit. Så är det där, jag ska träffa dem med. Det är så status. Ikke vær så Hata, tappig! tappig! Åh, det kan. Åh, så nice. Ha det gott. Heal! Nice. You dare? You dare? Hey, Oh, presents. yeah. It was just new, huh? Oh, kanske klara få Bunnykins. Out of here. Ikke? Laxer, more like Fengar Laxer, am I right? Jeg kjapt som hon. Du prövar. Du prövar. Ah. Oh, yeah. Grant openings to mine. Okay. I just cleared the way, man. I stitch igen. Uh-oh. Är han nu Dave McCrelly? Nah, dude. Han är liva och i skam, makrele. Ja! Han har homing missile. Det är inte skam det. Jag brukar homing missile och vän som är trailer. Jag stickar makrele. Det är skam. Hur snäck kan som mjölka det köttet? Yes, sir. Yes, sir. Oh, I got him. Just keep shooting. Keep Men plan jag mjölkade till det stäcka över skeg. Och så blir skegat. Så nu har jag rätt att du kör själva touchdown. No, kom shit, gå efter köra. Alla! Jag glömde av halva space. Jag kommer inte halva space. Shows mercy this time. Missed. I showed the mercy. You get the lay. Yes, ma. If I can see. Ja. Stickande Ostrun Chemetter som... Så tjong jag stickade just. Ja, varsågod. I don't care. Oh my god, stickar. Oh. Stickar det. Det låter illa. Nej. Oh. Oh. I... Out of here. Nej, varsågod. Nej, jag kan inte. Okej. I say Du yes. prövar, ja, jag vet. Get the fuck out of here, someone! Åh! Okay, det minsta luktar ju gott, okej? Oh. Regret that. Hörta Så det. luktar det gott. Right you are, sir. Luktar inte gott. Åh, han har ju ratter. Åh. Ni är där här nu, så. Jag vet för fast inte kaffe Oh. kaffe Fates ser. Först Destiny. snäcka för average. Eller dodge det. Oh shit. Nej! Happy now. Nice. Men det är någon här. Bait. Så. Det där. Finish him. Kill the bastard. Jag har inte en aktivt torsk hvis du klarar på den i vattnet. Oj, det ser ut som fiskskott. Nej. Tvejle. Gott ut tvejskott. Ja. Någon som har kommit utifrån. Jag tänkte en fjärs kom utifrån. Jag Jag kommer är få som min här, så... Ja. So long. But Turtle. Dark side. Okej. Ja, backside. Backside, right. Det är spel. Shit. I guess... No. I guess I can do this. I love surprise. Dark side area. Nice. Burn, baby, burn. Look at that. You burn bunnykins, you better be ready to burn yourself, yo.
But, I'll spare me. Du ska inte poina shoulder. Åh, har du rätt där? Ah, shit! Åh, he's coming. He is a coming. Cumin. Okej. Crap. Casa. Ja, Vet nu har jag du sett mina? minne. Vad som är minna. Alltså vinnande! Jag stänga att det är Ninja Rope. Jetpack, alltså. Ninja då. Eller Jetpack, ja. Och Jetpack hade fler versioner jag nu. Ja, du har 15 skor. Jag kan Jetpack här. Vad spurs då? Just bara. Så brukar Du du har spela space. här. Och rödpillan. Nej. Men Oh du my har 15 god, skor. jag tänkte slänga på mig! Ja. Är det... Det var right! I'm alive, bitch! Det var right! Oh, nice. No, knock knock. I am no threat. Oh, Jesus. Ow! Ow! Nice one, Levi. That's the... Denial. Back. Well, What is that? Levi, Levi. Fett! Tack för det. Nu har jag massa alla Ja. efter. Ja, men kan kanske inte göra med? Jag kan chatta. Att du lever, att du dör. Ah, shit, du fuck suck. Yeah. No, motherfucker. No! Yeah. No! No! Oh, Have you now? you're happy Uh, now. Hello. Okej. So, Jag I var så have One desire. I have Ja, much det är- desire to eat deer. I Verber. så är det det. Kan du shouta också i mitten av det Du uppe? kan inte käka så immun. Vi är nog gå en rocket, kanske. Men bara Alltså, sätta jag kan se när jag kan mina och träffa ner dem, Ja, träffa. så det är det som Det kan hända Prova. Det kan hända så lätt. Oh no. Misslinten. Okej, vi prövar att det är lockshot är det. Men jag ändå måste köra nästa. Jag låter så immun. That is pants. Låt jag med väga. Right you are, sir. Oh. Jag ska beräga lite och ska beräga nu. Mhm. Och så poppar. Min. Alltså gott Jag mig. minns Jag lagt mig mycket att oj. Men oj då vill. Simon on Tjej. a roll i det. Vad är det sista? Ja, det var han. We won. You did. GG.